Då är ni hjärtligt välkomna till veckans handanalys med Svenska Spel. Jag heter Syre och jag har med mig Timman som ska bli min coach under den här handen och gå igenom lite tips och tricks på vad man ska göra. Och jag har 2 9 och vi rullar väl helt enkelt. Och vi börjar med att slå upp 2 9 och får syna Big Blind och på floppen blir det checka till oss och vi ska betta. Men hur mycket ska vi egentligen betta, Timman? Precis, du bettar ju halvpotter, eller lite drygt halvpotter med. Och jag tycker det här är en bra bräda att betta smått på. Jag förespråkar generellt sett ganska små bets här. Och någonstans mellan 25-30% hade jag bettat på den här floppen. Dels för att vi vill betta mycket och vi kan betta mycket mot en Big Blind defending range här. Vi har en ganska stark range från tidig position och vi är inte jättedjup stackade och kommer kunna få in mycket marker på senare gator om vi skulle träffa bra här. Utan vi vill börja värdebetta den här handen, vi vill betta smått för att han ska kunna syna med en bred range och bli tvungen att defenda många händer för att inte ge oss för bra pris för en automatisk bluff på flopparna. All right. Yes. Vi får syn och sen så får vi en bra turn och i princip samma grej utspelar sig på turn. Precis, och här när toppen parar här så blir det ju väldigt mycket mindre sannolikt att han har en knäckt här och våran hand blir mycket starkare. Och här tycker jag att vi ska börja polarisera lite och 9-9 här då är en av de händerna jag tycker vi ska gå 3 gator för värde så vi kan size upp lite här. Betta runt 1500-1600 på turn. Mm. Som det visar sig i det här fallet så vill han inte vara med på 13-25 heller. Så att vi plockade ner handen. Men för att korta lite så ska vi betta lite mindre på floppen. Och sen på turn när vi får en lite bättre hand till och med så ska vi size upp lite för att göra oss redo för att få in så mycket som möjligt helt enkelt. Precis, var inte rädda för att använda mindre bets på floppen. Och fundera på lite varför ni använder olika typer av sizes på flopp så ni inte bara slänger ut en halvpott bet eller 3/4 utan att veta varför helt enkelt. Ja, det var det. Yes, tack så mycket. Hej då. Ja, tja.